شالوم شالوم بلوسات بيتسب إجزابير أملاخ كمية ثانيحكم Hejsan Guds församling, Guds nåd och Guds frid vare med er. لو مدما نايزور حزقال حزنا لكم متسينا لنا. Och idag har vi kommit med månadens ord för det här månad. زور حناي متى ور حناي. Vad är det för månad det här månad? زور حزي ناي مستنتانن مأواج قالون ور حناي. Det här månad är en månad av meditation och proklamation Guds ord. زور حزي بفولي درجة كمان نمجزي نلعلي عزينا قال أملا نستنتنولن نأوجولن ورحي. Det här månaden är en månad där mer än alla andra där vi mediterar och proklamerar Guds ord. فولي زخونا ناي مستنتان جزي هالكم زورحي. Ha en speciell tid där ni mediterar det här Guds ord den här månaden. مصحف قدس إياسو حدا. I Joshua kapitel 1. كاب حمشته. Från vers 5. ملو علمي خازق أو مكاسب يلبون بس موسى خمس نوركم مسخاد ما كوني أي حدا كان أي تنتنا كانون إتان بوتاتهم كهبهم زمحل كلهم مدري نسخانة زهز بزكاة رستي خامو صنع تبع كم تموسى باري إذا عززكا كل حق مقبار كتحلو ترايدا صنع عزيخا تبع نابتخودو كل أنتي كأن عكا كابوني ما نكون نسقام أي تجلس أتي أبو التصحفة ما أنت تتنقي كاخد جبره معلتن ليتن أستنتن نمبر إذا مصحف حجزي كاب أفكا أي طفلة شعو من قد خاطر النعمة شعو دما كسلتكاي. Från vers 5 står det: Ingen ska kunna stå emot dig under alla dina livsdagar. Så som jag var med Mose så ska jag också vara med dig. Jag ska inte lämna dig eller överge dig. Var stark och frimodig, för du ska som arv åt detta folk fördela det land som jag med ed har lovat deras fäder att ge dem. Var stark och mycket frimodig, så att du håller fast vid och följer all den undervisning som min tjänare Mose har gett dig. Vik inte av från den vare sig åt höger eller åt vänster, så ska du ha framgång vart än du än går. Låt inte denna lagbok vara skild från din mun. Tänk på den både dag och natt, så att du håller fast vid och följer allt som är skrivet i den. Då ska du lyckas på din väg och då ska du ha framgång. Har jag inte befallt dig att vara stark och frimodig? Var inte rädd eller förfärad, för Herren din Gud är med dig vart än du går. እግዚአብሔር አምላኽ ንኢያሱ ኣብ ናይ መጀመርታ መሪሕነት ድጅምረሉ ዝነበረ ግዜ ዕውት ዝኾነ ናይ መሪሕነት ዘመን ንኽህልዎ ዘዕውቶ ነጥብ ነጊርዎ. Här är den tiden där Herren visade Joshua en väg som skulle få Joshua att leva i seger i alla hans livsdagar. ኣብዝኸዶ ከም ዝቐንዓሉ ኣብዝኸዶ ዕውት ወይ ድማ ከም ዝብልጽግ ዝገብሮ መንገዲ ነጊርዎ. Här visade Herren Joshua vägen och stegen steppet för att kunna leva ett liv i framgång och i seger vart än han går. ኣብ ናይ እግዚአብሔር ፍቃድ ህይወት ኩሉ ግዜ ከም ዝረኸባ ዝገብረሉ መንገዲ ነጊርዎ. Det var punkter och väg som Gud visade till Joshua hur han kunde vandra inför Gud i alla hans livsdagar. ንቓል ኣምላኽ ለይትን መዓልትን ኣስተንትኑ ኢልዎ. Han sa till honom: tänk dag och natt på Herrens ord och meditera på dem. ቀፂሉ ከዓ ተዛረቦ ኣውጆ ኢልዎ. Och sen i fortsättning sa han till honom: proklamera och tala ut det. እንተ ደኣ ንቓሉ ከተስተንትኑ ግዜ ፈሊኹም. Om ni skiljer en speciell tid för att meditera på Guds ord. እንተ ደኣ ንቓሉ ከተዛረቡ ግዜ ፈሊኹም. Om ni sätter en speciell tid för att proklamera Guds ord. ብዘይ ምንም ጥርጥር ኣብ ኩሉ ህይወትኩም ኣድማዕቲ ክትኮኑ ኢኹም. Utan någon tvivel så kommer ni få se seger i allt det ni gör. ቃል ኣምላኽ ኣብ ህይወትና ኣዝዩ ዝሰርሕ ብምስትንታን እዩ. Guds ord funkar effektivt när vi mediterar på det. ፍሉይ ናይ ምስትንታን ግዜ ይፍለዩ. Ha en speciell tid där ni endast mediterar på Guds ሓደ ord. ቃል ሒዝኩም ኮፍ ፊልኩም ተስተንትኑሉ ግዜ ይፍለዩ. Ta ett ord där ni sitter och mediterar på det i en speciell tid. ሰለስተ ደረጃ ናይ ምስትንታን ኣሎ. Och det finns 3 olika grad hur man mediterar. ሓደ ጸጥ ኢልኩም ነቲ ቃል ኣብ ኣእምሮኹም ክትደግምዎ ከለኹም እዩ. Första det är när du håller ordet i dina tankar och bara mediterar på den. ድሓር ቀፂልኩም ናብቲ ካልኣይ ደረጃ ክትከዱ ከለኹም ቀስ ኢልኩም ንርእስኹም በቲ ቃል ክትዛረቡ ከለኹም እዩ. Och den andra delen av meditation det är när du håller det ordet och talar ut det väldigt sakta för dig själv. እቲ ሳልሳይ ግን ዓዊልኩም ነቲ ቃል ክትእውጅዎ ከለኹም እዩ. Men den tredje graden av meditation det är när du talar ut ordet på starkt sätt. ዘስተንትን ሰብ ህይወቱ ከመይ ከም ድመስል ከርእየኩም. Jag ska berätta för er hur en människa som mediterar hur dens liv ser ut. መዝሙር ዳዊት ምዕራፍ 1 Om vi går till Psaltaren kapitel 1 ካብ 1 ክሳብ 3 från vers 1 till 3. ብምኽሪ ረሲኣን ዘይመላለስ ኣብ መንገዲ ሓጥኣን ከዓ ዘይቀውም ኣብ መንበር መላገጽቲ ድማ ዘይቅመጥ ብሕጊ እግዚኣብሔር ደኣ ዝፍሳሕ
نتحقون ليتن معالتن زمرام روسب بوصيو نسو خمتا فري أبب بكيزي أتهب قوصلاخ أزيركف أوسنو حيز ماي التدخلت أمي خون زقبر كله يسلطو. Det står, salig är den som inte följer det gudlösas råd, som inte går in på syndarens väg och sitter bland föraktare, utan har sin glädje i Herrens undervisning och begrundar hans ord både dag och natt. Han är som ett träd planterat vid vattenbäckar, som bär sin frukt i rätt tid och vars löv inte vissnar, och allt han gör, det lyckas väl. نتقال ليتن معالتن زمرامرو زستنتو نيدبلو. Det står den som mediterar på ordet dag och natt. نسوسي لهيوتو. Det står dens människans liv. كمتا قوصلا زيركف. Så som trädet som inte vissnar av sin löv. أبجيزي إدما فرته. Som ger frukt i sin tid. ريخم أبجيزي اكتبوا زلكم وتصيد كم تبوز جبركم سك على أملاك تستنتون انتخونكم. Och det som gör att ni bär frukt i rätt tid, det är när ni mediterar på Guds ord. أرزور حز أبزحكم مستنتان تلامودو. Så lär er själv det här månaden att meditera på ordet ordentligt. منفس قدوس نزع عمت متان كن عوتلا بمستنتان مواجن جمهوري لنا. Och för att vi ska segra det här året har Herren Gud sagt till oss den här månaden att starta med meditation och proklamation. انت دقا ببزح مستنتان زاور حزي أجميركم. Om ni börjar meditera ordentligt den här månaden. كالا ايكا أبزحكم كالو مواج تدقا أجميركم. Och om ni börjar proklamera ordentligt med Guds ord. حيال بخوننا مستنتان لمدخة تطريقكم نزع عمت. Då kommer ni redan träna er för att meditera på Guds ord för det här året. شعو زقبركم كله كسلتكم كجمري. Och då allt ni gör i era liv, ni kommer lyckas. نقوة تسيكم بمستنتان جمرو. Så börja er dag med att meditera. مسألكم. Efter ni har bett. نتدمتكم قال. Och det ord som ni får. ويدمانتنا معلت تسمعوه قال. Eller det dagliga ordet som ni lyssnar. هدئيلكم هستنتنوه. Var lugna och meditera på det. أوجوا بأفكم. Och sen proklamera det. شعونا بيوتكم أتو. Och gå in i era liv sen. أب كل نجاراتكم عند عبهم كتقولوا تدلين تخونكم. Om ni vill växa i allt det ni gör i era liv. نشجركم زي كونس نتيجة أبير ذهبكم قال تسفاستنتنوه. Meditera istället på det hopp som Gud har gett er och inte på er situation. نعودكمكم أوجوا. Och proklamera det igen och igen. مصحف كزارب كله أب قدامي تيموثيوس 4 I första Timoteusbrevet kapitel 4, 15 vers 15, كاب 14 från vers 14 till 15. نتبتم بيت بمنبار إيد شماغلتات التوهبك بخازولو وهبت سقع عشيشاي تقولو إذا أتصبك حسب إنه وسخك تخيد كم زلخا أب كل مئنتي كقلسي نزنق رزي ملو رأسخا وفي. Det står, försumma inte nådegåvan i dig, den som du fick genom profetord när de äldsta la händerna på dig. Tänk på detta, lev i detta, så att alla kan se dina framsteg. إذا أتصبك حسب زبلو زلو Här som han ser, tänk på det här noga. نزنق رزيس أستنتم نيزبلو زلو. Det han säger till honom, det är meditera på det här. متان ملو رأسخا ختب. För att du ska kunna ge det helt åt det. عند عبخات خيد كم زلخا خامتانا كله خفلت. Och för att alla ska kunna se dina framsteg. نتي ملو رأسكم كتبوا تدليو قدينكم أستنتم. Det ni vill ge hela ert liv till, meditera på det för. إذا ورح زيئة نايم استنتانن نايم أواجن ورحكم. Det här månad, det är månad av meditation och proklamation för er. مستنتان أندبتكم مستنتان أمركم كأنيلكم يو. Ert sinnes meditation kommer vara väl. مأواج أندبتكم كأنيلكم يو. Och era ordproklamation kommer vara väl. إذا ورح زيئة زون كل تتعريم تدأوديكما. Om ni avslutar den här månaden på bra sätt av de här två sakerna. بلك عمت زي أنا يبون سنة عمت كتكون لكم. Då kommer det här året verkligen vara ett år av excellens för er. نسخم بلوتاتيخم. Ni är värdefulla. Shalom. Guds frid.